måste ha en ny bil. Baron, den här bilen duger inte. Men den här är trasig den. Det här går inte. Ja fan. Baron kommer att rejsa där han. Jaha, vart är du? Här! Det här. Ah! Kanot! Ah! Så där och vänta på bilen. Nej, jag kommer dö av den här helikoptern. Det är bara lite sprängmedel. Ah! Landa in på taket. Och gör en super. Jag gör också det. Kolla, kolla vänner, kolla ovanför nu. Jag försöker donuts, men det går inte. Man drar 320 härifrån. Kommer han fram nu? Någonstans måste han komma fram. Åh, tågen! Är jag som kör, lär jag säga. Baron, du är fan halvdö. Det är så jävla roligt när de jeepen, de flyger så jävla verkligt troget så att det är overkligt liksom. Nej, Nico! Oj, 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 oj! Alltså blod över hela skärmjäveln, Marte. Jag blev pressad, ni jävla. Ja, men lugna dig då. Nej! Vad fan är du? Lugna dig upp. Jävlar vad folk det är här nu. Tappa bort dig. Jag hoppar över här. Jävlar. Nej, är det farligt här eller? Ja. Jag körde rakt in i en tank och dog.